tirar la ley. Välkomna! I kväll ska vi ha kul. Jag har bjudit hit en kille från en utländsk gäst som kommer. Det är en överraskning, flickor. En överraskning. Det kommer en traktöverraskning sedan lite sett. Har läst om. Han kan lira boll i alla fall. Maradona? Nej, nej, inte Maradona. Ni ska väl se sen. Nu ska vi titta på en annan lirare som bollar. Titta här. Här är en bollkalle som heter Duga. Den här människan som sitter här och bollar. Han heter Thomas Lundman, envisas han nu heta. Och han ska slå världsrekord, eller hur? Ja, ja. Det är bra. Är det här, vad kallas det upp och nicka? Det kallas kickning. Kickning med nickning, utan nickning. Sittande kickning. Sittande kickning. Här ska han sitta och kicka. Hur länge då? Hur länge? I en timme och fem minuter minst har han slagit nytt världsrekord. Han har gamla rekordet på en timme och tre minuter. Det är inte värt att vi är kvar längre, för då går det åt helskotta. Ja, nej, han håller på en stund och sen så... Sen, vadå? Oj, nu blir det besök. Oj! Titta här! Oj, oj, oj! Hjärtligt välkommen, titta här. Wow. Här har vi bunker av först. Vi väntar på en utländsk gäst, så kan vi lite extra kul. Vi har cocktailparty idag. Ja visst. Du, gissa vad jag har för överraskning. Ska du äta nu? Nej, du ska inte äta lilla äst. Nej, du ska sjunga. Ja visst, det. Vad är därför jag tänkte, när du ändå kommer och besöker oss en så här, måste du ju sjunga, va? Vi ska sjunga. Ja, ja, ja. Här är som Karin Trillillo. Här är det. Och sen när du har sjungit, nu tror du, då ska vi klarna gärna. Då ska vi förstå om alla, tror du. Välkommen lilla Marie. Tack I can't stop my spell.
Bravo! Alla tider. Tack så mycket. Ingen är som du, var det det vi hörde? Ingen är som du. Ingen är som du, det var det jag tänkte säga. Ingen är som du. Kom, så går vi ner här. Håkan, så får vi en liten drink till självklart. Jag står här. Speciellt ja, förberedd. Du är van vid, du kanske har hört talas om Håkanssons häftiga arbete. Ja, det är inte alla som blir eldslukar efter det. Ah, okay. Han kan braka, göra sån här alkoholsvag också. Hejsan. Mm, hejsan också. Spelar du golf? Nej. Oh, jag hade för mig att du var med i en sån här orkester som spelar golf. Förr, men det var i min... Det var mitt då, ja. Fjärde, för det tredje livet härifrån ungefär någonstans, i min barndom. Men det, jag spelar inte golf. Du spelar inte Nej, golf? Nej, det gör jag. Tycker att indianernas mark ska spelas golf på dem? Det tycker jag är efter den största cynism som jag har hört på länge. Okej, okay, det är bra. Då är vi överens om att indianerna ska få marken kvar. Skål på dig, skålar vi för. Det är härligt att ha det här. Ja, tack ska du ha. Okej. Okay. Ja, ger det. Du får det lönt här. Du säger jag tack till mig själv. Jo, nu ska vi bli lite seriösa här. Vi ska lämna över till Sivert Öholm. Välkomna till nattcaféet du då. Sist här i nattcaféet ska det bli nattbord. Och ikväll är Jakob Dahlin som står fram. Varsågod Jakob. Kära pippare, Orvar och jag, vi älskar Kulan, detta erotiskt laddade program med sin sensuella programledare. Till er publik, finns bara en sak att säga. Grattis och skål, Tammetan. Tack Jakob. Nu är det dags för en comeback här i TV-rutan. Över till Barnjournalens Bengt Falström. Hej alla barn och vuxna. Och mycket, mycket välkomna ska ni vara till en ny sändning. Vi har Bosse Parnevik med oss i studion. Och du Bosse, vad säger du om att man har börjat imitera dig? Ja, det är väl inte helt okej. Därför jag har sagt så här, att en sak om jag driver folk. Men ska man börja driva mig, det tycker jag går lite för långt. Tack Bosse. Och nu, världen i veckan handlar om legendariska komiker. Över till historikern Hans Villius. Låt oss uppleva. En. Låt oss uppleva en utav Sveriges mest legendariska bortgångna komiker. Komikern jag tänker på är allas vår vän Sten Åke Cederhök. Vi kommer alla ihåg med varmt hjärta när Sten Åke drog sina klassiska Göteborgshistorier. Till exempel den här. Jo, det var Carlo Aspan. Som plötsligt fick syn på en kille som hade trillat ner i vattnet. Och som låg där och simmar skrik, help, help, can you help me? Då säger Carl till Aspan, det var första gången jag hör någon tala engelska flytande. Alla tider, välkommen. Det är min gode vän Göran Gabrielsson här som gästar oss idag. Det här var fint så här. Du håller ju på att träna på nya gubbar. Vad tränar du på för ny gubbe nu? Ja, jag har klämt in Holmer. Det kan inte vara så svårt. Han säger ju ingenting. Nej, just det. Får jag höra lite Holmer då?
Jag är en före detta länspolismästare. Ja, något är så. Jag trodde det bara skulle bli så här. Hör du, jag har ett litet problem. Jag kommer att tänka på sig. Jag har en granne här nere som dessutom äger fastigheten. Han heter Eriksson. Han brukar ställa till lite trassel. Kom här, så. Jag kommer att tänka på om du... Ja, om vi kunde ringa till Eriksson och så kan du kanske göra en upplägg så här. Gör du Gyllenhammar? Väger sin riktighet. Du gör Gyllenhammar. Men det är ju underbart. Du, här. Slår jag Erikssons telefon. Du ringer ner till Eriksson och så är det Gyllenhammar. Och så försöker du få lura på honom någon kul grej. Så han blir lite gladare och trevligare. Ja, ja, det är högt här. Hejsan. Det här är Grynet Gyllenhammar på Volvo. Jösa! Jag var nyligen på besök hos en gammal bekant till mig i din fastighet, direktör Karlsson. När vi satt och pratade så nämnde han för mig att han hade vissa problem med sin lokal. Jag är beredd att lösa de problemen omgående. Eftersom vi på Volvo är i behov av en fastighet i Stockholm erbjuder vi dig en köpeskilling på 25 miljoner kronor i Volvo-aktier. Ja. Vilka sannolikt kommer att fördubblas i värde när fusionen med Renault går i full kraft. Mm. Är ni intresserad? Ja, visst. Visst. Då ber jag att få återkomma lite senare. Och förresten, vi lägger bort titlarna. Säg gärna Pelle. Hej. Ja, hej då, Pelle. Han köpte det. Letar han strev eller så här? Nej, i början lät han tveksam, men sen han lossnade. Han blev lite mjukare i tonen. Ja. Vi har honom. Det är bra. Gabrielsson, ta en stekare och njut av bordet. Det här ska liras igen. Thank you.
gör jag. Ja, det var skoj. Va? Är det personen som slår sönder båten här? Titta här. Och det är vänliga veckan. Jag hade tänkt att jag skulle slippa bli förbannad. Ja, men jag... ja, det är ju förskräckligt. Kunde han inte hitta de där burkarna och bystat på dem på en gång? Ja, men jag tänkte... Jo, fast bara... han är rätt så kort i direktör för att slappa den där. Det börjar jag vara sen. Ja, jo. Jag ska se att Svea och August och jag, vi har en son som heter Sven Kutt. Aha. Jo, han har en orkester. Vi kallar sig för Sven Kutts. Svea och jag har varit med som refrängsångerska där en gång. Ja, vad bra. Jo, Svea, hon kan ta höga toner. Och varm dig ska se det. Ja, men vi fick bara vara med en gång för dagen. Svea tog en sån lång hög ton. Där trodde de försvann allt folket. Och de trodde det var brandlarmet. Aha. Den har vi inte fått vara med fler gånger. Sven Kurt, han har bott här i Stockholm länge. Och det var löj och den var 7-8 år sedan jag var uppe och hälsade på honom en gång. Han har ett sånt där syterränghus eller vad det heter. Ett hus som lutar. Jo, du vet sånt där som man kan glo i fängselen nere på ena hållet men inte från det andra. Jaha. Jo, och jag skulle sova över det klart att jag grunnade lite på att för... Jag läser ju om mycket elände och jäkelskåp som hände här uppe. Så jag sa till Sven Kurt, herregud, jag ska sova där nere på bottenvåningen precis själv. Tänk om det kommer någon att kidnappa mig när jag sover. Ja, just det. Det behöver du inte grunna på mossan, så han. De bär tillbaka där när det blir ljust. Svea förresten, hon skulle ju varit med här idag och tittat på det där missfostret där, vet du. Ja. Men det är så, hon tålde inte flygresan. Hon blev så satans nervös, förstår direktören. Så, ja, hon sitter på hotellrummet, det gick att magen på henne, så hon ville inte vara så långt ifrån toaletten ifall du skulle bära till. Ja. Men nu ska jag i alla fall gå ut och köpa lite lim. Så har han lite att göra Håkansson för en gångs skull. Vad står det till ingen nytta? Vem du, Marie? Jag har fått mig på rekommendation. Jag har en överraskning till dig. Ja. Wow. Ja, ja. Och en Englunds borsa, Lasse Englund. Wow. Ja, visst. Ni känner tydligen varandra. Nej. Det gör ni inte. Ja. Det spelar ingen roll. Ja, jag ska se, honom. Jag vill inte se honom. Ja, jag ska presentera dig. Kom, ska jag se. Och när jag ändå presenterar dig ska du se. Titta här. Vi har sångkören Trililjor. Wow. Vi har full orkester. Och idag är de välklädda. Och inte nog med det, titta där. Wow. Bengt Lindqvist. Kamelfesten. Rotor Spaceltime. Ja. Och det där. Titta där. Var? Det är det, England. Är det ja. Wow, vilken kille. Vart styr ni er färd?
than a bad end. Oh,